trafikinformation. För närvarande inväntar vi grön signal. Vi inväntar grön signal. Södertälje centrum, tid för avgång, dörrarna stängs. Thank you.
har svartat så var inte alls så trött. Så jag käkade lite mat, sen käkade lite frukost. Halvvägs till kyrkan i alla fall. Nästan. Nej, det är inte en del. Hade vi istället för att gå runt, då hade vi gått rakt fram. Vi skulle gå ganska nära kyrkan. Ganska nära. Det var 25 minuter. Ja, det var lagom bra tid. Vi kom, det var 5 minuter kvar till. Vi stannade när vi ska till kyrkan. Ja, vi har lite längre. Imorgon har jag 40 minuter. Ja, 40-45 minuter. Ja, samma. Ja, då var det någon annan. Men nu är det inte fort, bara 20-20. Ja, jag menar, då var det någon annan kollega också. Jag kanske inte går heller. Ja, det var att du och jag. Ja, John, han går också. Jobba på många timmar.
Nej, vi ska inte jobba mer än 36 timmar per vecka. Så ena då jobbar 8 timmar, andra jobbar 6 timmar, så de jämnar ut. Varje vecka. Men då får vi inte 40. Så då? Då får inte 40 timmar. Nej, vi har inte ett avtal på det. Det är därför att vi ser på våra avtal. Södertälje Syd.